God morgon och välkommen till min flyttdag. Alltså shit, jag håller på att spy, mina inälvor håller på att lämna kroppen. Men idag är alltså dagen, vid klockan 14.00 idag, 14.00 alltså, så får vi nycklarna till vårat hus. Och hur det blev så här, det undrar jag. Och vem som har tillåtit mig att bli så här vuxen. Jag vill ha ett snack med er. Klockan är typ 7 eller strax efter klockan 7. Vid klockan 8 nu så kommer, jag vet att jag sliter i mitt hår nu, men alltså ni förstår inte hur jag mår. Jag orkar liksom inte, jag kan inte ens bry mig om hårvård, hörni. Flyttfirman kommer vid klockan 8. Jag kan knappt sätta ihop 3 meningar. Och att säga att jag är lite stressad eller så, det är en underdrift. Lite deo får jag väl ta på alla ställen där man har svettköttlar idag. Ja, fy fan, jag mår så illa. Jag mår så illa och jag har sovit så dåligt. Och alla säger, ja men alla som köper hus känner så här, men alltså jag har aldrig mått så dåligt i mitt liv. Måtte det gå över i natt alltså, när det är kört. Plus det är så det är. Ja, vi har en fullspäckad dag framför oss och ni ska för första gången någonsin få se mitt nya hus. Eller vårt nya hus. I'm excited. Planen för idag är alltså, här står min lilla ryggsäck som jag ska ha. Flyttfirman kommer nu vid klockan 08. De plockar ihop hela vårt hem. Och sen sticker vi härifrån, jag och Fredrik inte hela dagen. Vid klockan 14.00 får vi nycklarna, då åker vi till huset. Mamma och min låtsaspappa och min lillebror kommer. Eller jag tror lillebror är med idag. Jag tror han är för nyfiken för att hålla sig borta. Och sen ska vi börja renovera mitt jobbrum direkt. Om allt går som det ska, jag hoppas att allt går som det ska, för att jag ska kunna börja jobba någon gång. Det är det enda rummet som behöver någon större finesseluring. Men det är vad vi har på schemat idag. Och fram tills klockan 14 så ska jag och Fredrik mest driva. Alltså vi vill inte vara här hemma när de plockar ihop hela vårt hem. Vi kan inte direkt sitta i soffan liksom. Och så. Men vi ska åka äta frukost lite sådär när de har kommit. Och nu ska jag plocka upp de sista grejerna. Där har Fredrik fyllt våran bil nu. Till min lite va. Och nu är alla saker som vi ska flytta själva klara. Här kommer han tror jag. Mannen, myten, legenden. Hej älskling. Hello. Vill du säga hej till vloggen? Vloggen. Jag sa det att nu har du fyllt bilen med det som ska, som vi ska packa för flytta själva. Ja. Det var inte så mycket då, men typ min dator och sånt vågar inte jag. Det spelar ingen roll om man har någon försäkring och så. Nej. För att om datorn går sönder, då kommer det ta tid innan jag fixar den. Eller får den fixad. Och det är det som är det problemos. Nu ska vi gå ett varv och bara dubbelkolla så att vi har tagit bort allting som vi skäms över. Och sen så kommer flyttfirman. Det händer nu hörni. Nu är de redo. Gubbarna. Så nu är de här, de håller på att diskutera bara hur de ska ställa flyttbilen här ute. Som sagt, vi använder oss. Jag frågade på Instagram vilken flyttfirma som ni rekommenderade. Och ni rekommenderar en del olika, men de som fick absolut överdrivet bäst, liksom sjuka mängder positiva var ju då flyttservice, eller jag tror att de hette miniflytt förut, det var många som refererade till det liksom, men de heter flyttservice nu. Och vi har betalat själv, det är inget samarbete, de har ingen aning om att jag vloggar eller så på, som ni vet. Jag vet att det är en sån här influencer, du vet att alla får ett sponsrat städ och alla får ett sponsrat flytt, but we are paying for it. It's fine. Så de har i alla fall på att diskutera och sen ska vi gå igenom allting och sen ska vi åka härifrån. Oh my god. Jag kommer sakna den här lägenheten. Vi har träffat så himla bra här. Men det ska bli så kul också att se vem det är som kommer att köpa den här. Som sagt, jag pratade om det i min förra vlogg att den här lägenheten är inspelande stund i alla fall. Det kan ju gå väldigt fort så är den inte såld. Så jag kommer länka här nedanför Hemnet annonsen om ni är sugna på att titta bara på den. Nu bor inte jag här längre så jag känner mig inte så hemlig. Men om ni vill kika på den eller dela den till en vän eller familj eller vad som helst där ni tror att någon är sugna på att köpa den. För att vi skulle ju gärna vilja sälja den. Det är ju lite ångest fram tills den dagen vi har gjort det. Nu ska jag se om de där grabbarna behöver någon hjälp så vi kan köra igång någon gång. Nu går vi från lägenheten. Jag filmade inte grabbarna. De var uppe i
De var igång så att säga. Det var inte så svårplanerat. Ska vi ta den här? Nej, ska vi ta den här? Ja, bra, det tar vi, det löser vi. Det var inga, vad ska du nu då? Aha. Bilen. Ja, är bilen där? Jag trodde vi skulle gå till gästparkeringen. Så nu får de packa ihop bäst de vill. Fan. Ja, det blir så jävla bra, tror jag det. Hallå igen. Varför har jag zoomat in? Så... God morgon. Åh, tjenixen, ser du. Du sovit en liten stund. Hej, varsågod, hoppa ut då. Nej. Skit dit då, husse. Vi ska gå in här bakom oss och käka på Slottshotellet. Okej, kaffe i koppen. Någon typ av juice, jag tror jag tog äpple. Fast den ser lite ljus ut så jag kanske tog något annat. Pannkakor, de har amerikanska pannkakor här. Och sen har jag bestämt mig för att göra brie och salamimacka. Fredrik äter för fullt. Mm. Är det smaskens? Mycket. Är det smaskens? Mm, låt oss äta. Nu sitter jag i bilen. Fredrik gav bara Harley hans medicin. Så att vi åt ju inte frukost hemma, så har vi... Gav det nu. Tog med en liten korv från buffén. Ut så håller fix i medicin. Nu i alla fall. Så vet inte riktigt vad vi ska göra. Klockan är strax efter 10. Och det enda så här, vi måste göra. Eller man ska säga. Det som vi har tänkt att göra. Är att vi ska köpa färg på Rusta till mitt sminkrum. Eller till jobbrummet. För att vi ska försöka. Kanske måla idag. Annars så blir det första målet imorgon liksom. Så det ska vi göra. Och sen ska vi köpa en liten hasp också till poolhuset så att kidsen inte kan gå in där under några omständigheter. Det är typ det enda vi ska göra, som vi vet. Vi ska köpa färg, om du inte säger det. Det var det jag sa precis. Ja. Och jag sa då ska vi köpa hasp med ju till badhuset på en gång. Ja. Eller poolhuset. Men annars så sa vi det, vi köpte ju som sagt, nej det har jag kanske inte sagt i vloggen, men igår så köpte vi matsalsbord. Ja. Du frågar om du vill. Eller? Nej, vi väntar, okej. Men vi köpte i alla fall ett matsalsbord igår på Stadsmissionen här. Svinfint. Mm, jättefint. Fan vad bra det kommer bli. Men vi, alltså vi, det är ju ett väldigt stort bord vilket vi ville ha då. Men vi har inte köpt några stolar än. Så vi kanske åker och tittar på lite sånt också. Mm. Det är tråkigt. Vi får se. Nu ska vi åka vidare i alla fall. Yes. Nu är vi vid Rusta. Vi ska bara gå in och köpa vit färg. Mamma sa det. Som ska hjälpa oss att måla mitt jobbrum. Att... Oj, vilken dålig fokus det var på det här materialet, hörni. Nej men, snälla. Nu är ni tillbaka. Jo, ja, bra Fredrik, mycket bra initiativ. Mamma sa det, gå till Rusta och köp färgen. Hon bara, den torkar fort. Så, she knows what's up. Yes. Så nu ska vi bara gå bort till färg och sånt här. Ska inte köpa massa annat för bilen är ju full med grejer. Men färg det ska vi i alla fall ha så vi kan börja jobba direkt. Tycker du att det är pinigt när jag tar fram min kamera i kassan? Nej. Lite? Nej. Jag har köpt en postkare. Eller snart har jag det. Mm. Tycker du om såna? Ja. Gott. Gott, gott. Det är samma som delfinerna. Mm. Rusta klart. Vi är inne på Jysk nu som ligger dörr i dörr. Och titta lite bara. Vi ska inte handla någonting precis exakt den här sekunden. Men vi har haft mycket diskussion. Vi älskar ju våran soffa. Vi har en soffa från Swift som ni har sett 1000 gånger. Vi köpte den för ett år sedan och nu flyttade in. Den är lika fin fortfarande. Absolutely love it, den är fantastisk på alla sätt och vis. Men den är lite för liten för vårt nya vardagsrum. Och då tänkte vi ha den nere i gillestugan där vi också ska ha tvn och så. Vi har inte bestämt oss om vi ska köpa en till tv sen och ha två vardagsrum. Jag vet inte om vi behöver det, vi är ju bara två personer. Och du vet så, men vi diskuterade lite då att nu ska vi låta soffan vara på övervåningen. För att vi tror att det blir så här lagom hänggrej så länge. Men här borta, jag vet inte vad ni känner om Teddy. Men här borta på hörnet på Jysk så finns det teddyfåtöljer. Det är en liten soffa också i och för sig, men det är fåtöljen som vi tittar på. Men jag vet inte riktigt om de kommer att matcha soffan. Jag är lite rädd att de är lite för varma. Kan du gå och sätta dig i dem Fredrik så de får se hur de får se hur det ser ut. Jag ska snurra på er, vänta. Så ser den ut. Den är ändå snygg ju älskling, eller? Du gillade dem mycket ju. Ja, de ser sköna ut. Och då är det den varianten tror jag som vi sugna på i så fall. Men vi får helt klart se. Jag tyckte bara att det var en grej. Jag är lite orolig för om den här är lite för varm.
för, jag ska se om ni kan få mer färgfokus, men jag är lite rädd att de här kommer lite för varma för vår soffa, men vi får se. Jag glömde bort er helt, jag är på Ikea och ni står just nu på en vagn som jag kör, därav ringlet. Vi har hittat matsalsbordsstolar och vi kommer säkert att bygga ihop dem, eller i alla fall någon idag så vi har något att sitta på, så ni får se dem sen. Jag glömde helt bort er. Det finns fler, vi ska ha 10 sammanlagt. Det fanns 7 nu i lager. Och sen hade de liksom fler på, vad ska vi säga, det externa laget. Eller liksom så här, du vet, där, alltså inte deras vanliga, ni vet, som det är på IKEA, utan de har liksom ett till. Där liksom man behöver de stora, ni fattar, whatever. Jag behöver inte förklara IKEA-system åt er. Och så vi ska åka tillbaka och köpa 3 till imorgon. Men vi sa det, det blir perfekt. Då bygger vi stolar idag. Min mamma och de kommer ändå ikväll. Då kan någon sysselsätta sig, så vi får lite stolar. Oh my god, de kommer bli så himla bra verkligen. Så nu ska jag gå och betala dem. Fredrik gick och hämtade ett släpp. Om en timme så får vi nycklarna, så vi har lite bråttom. Så jag ska rappa på här nu. Där står han nu, vi har fyllt på med stolarna den där. Nu måste vi lägga på kol. Vi åker och lämnar släpet och låser det såklart. Vid vårt nya hus, sen åker vi för att få nycklarna. Det blir asbra! Jag ska inte störa Fredriks koncentration. Men just nu så backar Fredrik in släpet på våran egna uppfart. För första gången. Jag vill bara dokumentera det. Tekniskt sett så äger vi inte huset på 58 minuter till. Och sen kanske vi ska skriva på lite, så vi säger 1 timme och 10 minuter. Men vi hoppas att de som säljer huset till oss inte blir för arga. De har ju flyttat ut för preferens såklart. Och det är ju städat och klart och donat och så. Så att jag hoppas att de inte är här för att ta farväl för sista. Och om de är det sen, då hoppas jag att de inte blir för arga. Att det står ett litet släpp här. Jag tror att de kan gissa att det är vi. Nu, det blir bra. Nu är vi inne i stan igen. Vi har lämnat då släpet i huset. Och nu är det typ 45 minuter innan nyckel, eller vad heter det, innan överlämningen är nyckelgrejen. Men vi står vid Mr. York. Av en slump, det här är ju en hamburgarkedja. Av en slump så öppnar de idag, de har premiär här. Det här brukade vara er som bor i Kalmar eller har pluggat här i Kalmar och sånt. Det här brukar vara Olgas, alltså Sibylla, som man är uppvuxen med liksom. Och de sålde någon gång i våras eller något, men nu har de i alla fall öppnat en Mr. York här. Och de har, där är min hund. Hallå. Oj. Hej hej hej. Hej. Han bara gick rakt förbi mig. Ja, i alla fall. Och nu beställde vi varsin hamburger. Hej mammas hjärta. Nähä. Hallå. Är du sur? Hej hej. Ja, tjena. Du är noll intresserad av mig. Det händer inte så ofta. Ja, vi ska ta en liten promenad i alla fall med Harley innan vi äter. Jag vet, jag är uppvuxen i Kalmar och har varit med liksom i alla förändringsstadier. En sån här grej som att Mr. York öppnar, du vet, i Svettolgas, som det kallas. Jag vet inte varför jag har gjort det, men det har det. Du vet, det känns konstigt. Och här borta, alltså jag vet att det här kanske inte är så kul för er, men för mig är det roligt. Och speciellt eftersom Fredrik står på andra sidan Mr. York. I den här gula huset här borta så ligger någonting som heter Postgatan. För övrigt en av Kalmars bästa restauranger, om ni någonsin kommer hit. Det brukade vara en studentpub. Och vem träffade jag där? Jo, Mr. Fredrik. Och i höst så är det 10 år. Och det är ju inte längre en studentpub. Och där har jag och Fredrik, framförallt Fredrik, för att det var ju, ja, det lades ju ner något år in på min tid när jag började plugga, men vi har ju varit otroligt aktiva. Fredrik har varit ordförande för hela studentpubben och allting i flera år och så. Så det känns ju alltid lite konstigt att bara gå här och tänka att hade inte studentpubben funnits där borta så hade inte jag varit samman med Fredrik idag liksom. Nu ska vi se om maten blir klar. Fick jag någon dricka? Tack! Ja. Det är snällt! Åh, men så goda. Ska du ha sista slurken så jag får slänga bort den här? Mm. Kan du slänga bort den för jag kan sitta med en dricka? Vilka jobbiga krav du har på mig. Jag sätter den bara här så slänger vi, går vi ut och slänger den sen när vi äter upp. Okej, okej, okej. Så här ser min ut. Vad heter den som jag valde? Var det inte honey sriracha? Ja, det är det kanske. Den brukar i alla fall vara söt och spicy. Mm. Som sagt, konceptet är inget nytt för oss, vill jag säga. Vi har ätit på Mr. York många gånger. Mm. Jag har lite svårt dock. Jag gillar mer en grillad halloumi än en friterad halloumi. Mm. Och den här är friterad. Mm. Med det sagt så är den jättegod. Jag bara... I'm just saying. I'ma eat this now. Och jag vill inte äta på... Och får jag smaka på? Jag vill inte äta på kamera. Ser du ändå? Nu sitter vi inne och smäkar. Ja. Om en kvart är vi i hushögare.
Ja, de skriver på papperna. Känner mig som en imposter. Hur känner du Fredrik? Vill du veta? Ja, men det känns nog bra. Nog? Nog. Vad får du ju göra? Vänta till en kvart så känns det ännu bättre. Jag får se ifall jag behöver ta en paus och gå ut och spy en stund. Det är inte helt omöjligt. Nej, det har hänt förut. Det har hänt förut. Det behöver du inte. Nej, det blir bra. Ingen fara. Det går inte att ångra sig nu ändå. Nej. Papper eller inte så är det ju redan kört. Mm, gott. Vad är det? Oh my goodness, vi är husägare. Skuldsatta for life. Husägare. Klara. Jag kan inte förstå att de gick på det, Fredrik. Gick på vadå? De gick på att sälja till oss. Nej, vad ska jag? Ja, ah, sjukt. Okej, okay, jag är så himla helt snurrig nu. Nu åker vi hem till vårt nya hus, eller Fredrik? Ja, ja, här bor du, Holly. Det är ditt hem. Mamma, ja, skäll på dem bara. Mamma har köpt en gräsmatta till dig. Visst är jag snäll, hur det är? Vart är vi någonstans nu då, Fredrik? I vårt nya hem. Här bor vi. Nu går vi in i första gången i vårt nya hus som är vårt. Oh my goodness. Här kan man gå. Här kan man gå. Oh my goodness. Nu ska vi se om vi får av larmet då, Fredrik. Herregud. Det är inte säkert att vi kommer få det. Vad säger du, Harriken? Vad säger du? Öppnar du? Vad tycker du, Harri? Spring och kolla. Spring och kolla huset. Vi ska bo här nu. Nej, vad fan. Aldrig i livet. Vi går och visar honom poolen och ser vad han gör. För nu visar jag lite igen. Flytta då, jag vill se vad han säger. Vad säger du, Harry? Är det godkänt eller? Hör du? Nej. Oj, oj, oj. Här bor vi, hörni. Vem gav oss vuxen kortet? Ja. Och bo här. Vem har bäst hus? Vi ska bo här! Okej, okay, jag ska göra en liten typ av room tour senare. Men nu vill jag bara gå runt och titta lite och njuta med Fredrik. Harley sen tar sin första måltid. Sista måltid, nu jävlar. Första måltid. Direkt bara. Ja, men i och med att han äter här, då känner han sig hemma här. Ja, här är vårt kök. Oj, vilken bra vinkel. Här kan man vara. Vad säger du, Fredrik? Ja, det. Vi ska bo här. Fint. Ska det vara? Shit. Här är i alla fall våran hall. Här inne har vi en liten toa. Behöver inte visa er allt nu. Ni kommer att tröttna på det här huset. Trappa ner. Köket. Very pretty. Sen kommer man ut till vardagsrummet. Och här har vi också en öppen spis. Ni kommer säkert få en ordentlig house tour sen, hörni, men ni får något snabbt här. Harley vet inte riktigt vad vi håller på med. Här har vi då ett litet, här brukar det ju då huset ta slut. Den här delen är då påbyggd 70. Eller något sånt där, va, Fredrik? Här är vår då matsalen. Och där kan man ju då gå ut från alla möjliga håll. Poolen, sovrummen. Ja, ah, just det, jag glömde visa det. Om man svänger åt andra hållet. När man kommer in för dörren. Så ligger 1, 2, 3 sovrum. Och där är vårat sovrum. Och sen då så tar man en liten promenad. Harley är väldigt nyfiken på poolen. Och det trodde var vi inte beredda på. Där är Harley direkt. Bara shop, Harley. Kom nu. Och här då. Och ja, Fredrik håller koll på honom. Där inne har vi bastu. Och toalett och dusch. Och här. Kom man ner. Kom man lite.
Så går man ner, här inne har vi kontrollrummet till all el och sånt. Tråkigt, behöver vi inte titta på. Här inne kommer jag också småningom att jobba. Och här ska vi direkt, som ni ser, behöver det målas om. Det här är garaget innan de byggde poolen och matsalen. Så här inne kommer jag att jobba. Den här mattan då, men du lillvän. Den här mattan bland annat ska vi slita ut typ idag, typ nyss, eller hur Fredrik? Och det ska vi börja med nu, i eftermiddag, eller imorgon. Jag ser lite, vi har inte pratat riktigt om planen. Källargången, vi har lite där, skitsamma. Inbyggda garderober. Till massor. Förråd med vattentank. Gamla pannrummet, eller tekniskt sett så är det en pannrum nu. För att man kan vedelda hela huset. Vi har ju då bergvärme och solpaneler och fläkt och vad fan det är. Jag litar på, älskling, att du håller koll på hur man värmer det här. Ja, då behöver inte jag bry mig så mycket just nu. Fler garderober. Kan man gå runt här då. Här har vi då trappan ner som ni såg när vi gick genom vardagsrummet. Matkällare, gamla elrummet som är ett litet förråd. Tvättstuga och torkrum. Där ser ni det, mycket bra. Och sen är det ett till förråd. Förråd finns ju. Och det här är då Fredriks mancave. Yes. Här, man då, ska jag låsa in honom. När jag inte orkar se honom längre. Eller hur, älskling? Ja. Och den här, vi har pratat om det tidigare på min story lite för er som har följt det här väldigt noga. Den här väggen ska ut. Det är ingen mögel, ingenting nu. Men det är fukt i den, eller hur? Ja, det är lite för hög fukt här. Ja, och inte något farligt direkt. Nej. Men är det svårares? Och sen har vi då också en liten kamin här. Så jag menar, sätt att värma upp huset och sånt på, det finns ju, ja. Så att säga. Helvete. Behöver inte frysa här inte. Element överallt, det är luftvärmepump överallt och värme. Och den här mattan är kanske inte den sexigaste, men den är väldigt fräsch faktiskt, eller hur Fredrik? Ja. Alltså hela den här, den andra heltäckningsmattan borta vid mitt arbetsrum ska bort. Och sen då i alla fall då, jag tar väl snabbvisiten till sovrummen också. De står lite grejer kvar i som hon var så här, hon som ägde innan då. Alltså kolla bara det här golvet. Hon sa det innan då. Här var alltså det man kom in. Och här är då, jag vet inte, jag öppnade inte den här var för däck. Bara ett. Hej hej. Litet badrum. Där är Fredriks bajsbadrum från och med nu. Inbyggda garderober. Oj förlåt hörni. Här kommer man då till en korridor. Och gästrum. Ett gästrum. Det tänker du Fredrik. Och här är vårat master bedroom. Och som ni, oj oj oj, han är inbyggda garderober överallt. Kan du öppna där, är du snäll, tack. Och det är lite större badrummet då. Så vi har ju tre toaletter och två duschar, eller hur? Och jag skulle säga det, två duschar kanske, men väldigt stor pool. Väldigt stor pool. Exciting. Nu! Och badkar hänger då. Ja, just det. Det kanske jag visade. Som sagt, det är ett badkar här också. Du vet, det här är drömhuset för oss. Så, det är snabbtouren. Utomhus och så, det får ni säkerligen i andra vloggar. But it's really big. Och really nice. Och den är ju också väl inhängd för Harleys skull. De som bodde här innan hade också en liten hund, så den är liksom, den är bra, eller hur älskling? Ja. Och här ska vi bo från och med nu då. Nu vet inte jag riktigt vad våran plan är nu. Min mamma och de kommer ikväll. Framförallt för att ta reda på vad vi ska göra i helgen och vad de behöver ha med sig, så ikväll blir ganska chill. Vi har ju inga grejer, bilen är full med saker, de ska vi bära in nu. Och vi köpte ju då några matsalstolar, de har vi också in. Jajamän, Harley är väldigt stressad över vad det är som händer. Och det visste vi. Eller hur Harley sen? Ja. Kan du hålla den här lite, du snäll? Kom. Har du stressad mammas hjärta? Ögonen bara. Nej, nej. Har du smakat kokain eller så? Är det därför du är tokig? Så är det. Nu får vi se vad mer vi hinner. Men alltså, Fredrik, vi bor i ett hus nu. Ja. My lord. Lord have mercy.
Okej, vi bara in lite saker som vi har varit lite extra rädda om i flytten. Harley har fått sin filt och sin leksak nu så han är nöjd. Och här står då de nya matsalsstolarna. Vad gick Fredrik nu då? Jaha, han gick in här borta för att han ska ta ett vattenprov. Behöver du hjälp? Typ? What do you need it for? Ska sätta flaskan på stången för att få vatten på botten. Från botten? Okej, han ska ta ett vattenprov nu på poolen. Märks att jag har sovit dåligt sista nätterna för jag är så jävla trött. Det är skönt att vi inte liksom kan göra as mycket idag utan... Gud vad varmt och skönt att vara här inne. Nu var det nog för att vi stod med dörren öppen ett tag. Så nu ska Fredrik då ta ett vattenprov som vi ska åka med till... Vad hette det? Folkpool. Folkpool. Det är tydligen någon poolgrej. Om ni undrar då, det här skyddet eller vad man ska säga. Det är ju därför att behålla värmen i poolen liksom. Eller vad man ska säga. Annars flyter väl allt iväg. Ah. Nu är fixa-Nicke igång. Här håller fixa-Nicke på. Jag vill inte ens veta vad han håller på med. Men här inne vet ni. För det första här har vi ett litet skåp. Bara en garderob. Det är fett mycket inbyggda garderober. Men kolla här ser ni. Här har vi då bara en liten dusch. Här finns det inga lampor tror jag. Jo, det gjorde det. Hur tände jag här nu då? Här kanske. Ja, titta. Och här då. Så är det då en, oj. Vad är det? En bastu. Den har de typ inte använt ju, eller hur Fredrik? Nej. Men den funkar? Ja. Jag kommer släppa bort Fredrik i den här djungeln utav prytslar. Här är vi. Här är då alltså. Det här är vårt jobb för idag. Börja där skulle jag säga. Är den helt limmad? Ja. Fuck. Fuck eller fuck fuck. Flytt eller inte så måste jag ändå jobba hörni. Ikväll så ska du gå upp en YouTube-video. Jag ska bara lägga bort de här. Ikväll ska du gå upp en YouTube-video. Och jag har inte hunnit lägga upp, ladda upp den. Så jag måste... starta upp min iMac. Som tur är så fanns ett skrivbord här. Som jag bara så länge kan sätta den på. Jag ska bara få igång den lite snabbt. Nu står vi inne på folkpool. De står och gör några tester någonstans. Det skulle ta 20 minuter. Jag vill ha ett spabad också. Fredrik tycker att det är lite överdrivande när vi har en inomhuspool och ett badkar. Men jag förstår inte. Förstår du, älskling? Nej, jag förstår inte. Vill du inte ha ett sånt här? Om någon vill ge magasinen sån här i 30-årsfest? Nej, på min 30-årsfest. Nej, för att jag fyllt 30. Nej, du ska inte ha någonting. Nej, just det. Jag har redan tackat nej till presenter. Ja, just det. Inflyttningspresent, såklart. Så kostar den här bara... Åh, kolla! Den lilla prislappen av nästan 80 000 kronor. Det var ju lite, Fredrik. Lite snålt. Så jag kanske ska ta en större. Kolla den där i hörnet, älskling. Kolla den. Kolla vad den kostar, liksom. Det var väl lite bättre, liksom. Mina vänner får väl ändå kämpa lite. Men gud, den här är ändå på kampanj. Den här kostar bara 90 000. 250 000. Skojar du med mig nu? Åh, jävlar. Frakt tillkommer. Det är inte med. Det är där det går åt helvete, Fredrik. Man betalar inte frakt. För att förtydliga alltså. För er som inte känner mig tvärväl. Det är väldigt mycket pengar. Holy moly. Men jag skulle inte gärna vilja ha en jacuzzi eller liksom ett utomhusbad. Men vi är ju bara två personer. Pool och bad kanske ska få räcka. Köpa en vattenspridare för att springa i på sommaren. Ja. Åh, vad glad Halle kommer bli om det är vatten som sprutar emellan. Hela hans gräsmatta bubblar. Ja, fy. Det kommer aldrig få igenom där hemma. Nu har vi varit jättesnabbis. Vi har åt mat. Lillebror är här. Hej. Han håller för tösen. Fredrik är här. Vi var uppe. Vi åt mat nu och mötte upp dem som har slutat jobba och ska hjälpa oss lite nu. Vi var och hämtade champagne som har legat på kylning hemma i lägenheten. Och kaffemaskinen till imorgon bitti. Och fritös. Så nu ska vi åka till huset. Nu har jag en styck lillebror som slavar åt oss. Åh, vilken stor spindel! Är det gosig? Goals.
här då för preferens förresten. Så hör du Harley, gå ner för trappan. Hör du Harley, kom ner. Han vill så jävla gärna gå till poolen. Men här i alla fall då så har det tidigare, det är fixat men mattan är inte bytt. Det här elementet har varit sönder. Så det är därför mattan är extra äcklig här i hörnet. De bara, vi löser det, sa de, och sen var mattan borta. Och vi tog ut de här små hyllorna här, jag och mamma. Vad starka vi har varit, mor. Ja. Yes. Så var det någon jävla spikkant runt. Mm. Gosh. Hör du, passar det nu så att det inte är någonting som kliar och sånt, mamma? Är det den som är limmad eller? Ja. Vi ska, ja, jag tänkte bara, åh, vi ska bygga stolar, det hade någon redan börjat med. Vad är klockan? Ändå fint att det är ljust ute. 6:30. Sopsäckaren är klar. Jo, de låg hemma på köksbänken, jag gick förbi dem när vi var där. Man kan lägga dem i poolen annars. Det blir som en sån äventyrspool då. De slavar vidare, men husse, eller nej, Harley insåg att husse satt på golvet. Kommer du att få jättemycket gjort nu, Fredrik? Tycker du att bygga IKEA-möbler är det roligaste som finns? Nej. Det roliga är att det är mindre än ett år sedan, mamma, han gjorde det här. Va? Det är mindre än ett år sedan han byggde ihop hela förra lägenheten. Nu ska han bygga ihop ett helt hus. Oj, oj. Hej då. Duktig. Här kommer det en stycke trött. Ja, ja, hosta upp hela inälvorna bara. Här har vi en liten sliten. Har du varit duktig? Ja, det har varit duktig. Har ni fått bort mycket av mattan? Ja. Duktig. Och där har vi en tredje duktig. Går det bra, Fredrik? Ja. Vill du dö? Nej. Vill du åka hem och sova? Ja. Eller åka till hotell och sova, menar jag. Ska vi köpa godis på vägen? Ja. Gött. Och mamma är här också. Så är det. Nu är det typ mörkt ute, hörrni. Nu har vi kommit till hotellrummet. Åh, skönt. Kolla, har ni sina fått en liten vattenskål? Har vi någon lyser då? Hej mammas hund. Åh, där ska du sova, ja. Det är Ante med. Hej älskling. Hej. Hur trött är du på en skala? 27. Åh, 27 bara. Av 1 till 27. Av 1 till 27. Mm. Ska vi kolla badrummet då? Jag har aldrig varit på det här hotellet, tror jag. Oj, vilket fint badrum. För att vara så billigt. Yeah. Good morning. Nu går jag runt här om ni undrar varför jag ser förvirrad ut. Och letar efter min väska. Vi har sovit på hotell i natt för att som ni ser så är det inga grejer här. Utan nu är klockan 7:45. Och flyttbilen med alla saker kommer alldeles strax. Men jag hade en väska med mig hit igår som jag inte hittade och orkade inte leta efter innan vi skulle till hotellet. Där ligger rena fina kläder till mig. Jag har alltså samma kläder på mig som jag hade igår. Och jag hittade den inte. Den är putsväck. Jag står i mitt köksfönster och du kommer flytt bilen. Alltså de sa 8, klockan är prick 8. Den är typ 07:59, 53. Och de håller på att snurra på gatan. Så att de kommer komma prick 8. I love that. Alltså det finns ingenting som jag älskar i mitt liv mer än människor som kommer i tid. Och när man har sagt att man ska komma. Det är min, alltså det är min, wow, I love that. Säger jag när alla mina vänner, förutom min vän Emma, så alltid för alltid kommer sent. Nu kör vi. Nu kommer lilla bilen. Yes. Hur går det, älskling? Det går bra. Vad är bakom dig? Skräp. Ja, det är mattan ifrån kontoret. Är det vår första skräphög? Oh my goodness. Mm. Här har vi i alla fall öppet här. Jag ska inte filma grabbarna så mycket, men de bär kartonger så det flyger om att. Mm. Titt, så duktiga. Och vi står här och pekar. Och bestämmer saker. Det är det bästa. Det är det bästa. Mm. Här har vi soffan som är halvbyggd. Fredrik sitter där och leker revisor, med andra ord, vad heter det? Redovisa kvitton. Här är det grejer. Där borta är det också skräp, men inte så mycket saker just på den här våningen än. Madda har också kommit, min bonusmamma. Och där står det ju också då jättemycket kartonger.
Och här står det lite mer kartonger. Och här nere i gillestugan då. Jag vet inte om jag visade det så mycket igår. Men här har de fått ner vitrinskåpen. Det var en jävla grej. Kolla. Skrivbordet är också på plats. Ser du? Snyggt. Lite skärmar. De här hyllorna stod ju egentligen då i sminkrummet innan. Sen är det ju då lite. Det här är sminkrummet. Alltså det lilla som de har fått flytta. Och sen är det ju då så att vi har. Här står lite, vet du. Sen är det ju då lite sånt här. De ställde in skrivbordet för att de skulle se om det gick in. Men här ska vi ju då göra klart mattan sen. Men så ser det ut. Hetsigt var ordet. Nu, de håller på att bära för fullt. Jag ska inte filma dem för fullt. Min mamma och låtsaspappa kom. Alla är på sina nya arbetsuppgifter. Men jag står och pekar på saker. Nej, men de bär in för fullt. Mamma och de är satt. Mamma och Madde, min låtsasmamma alltså, åkte hem till lägenheten lite fort och tömde kyl och frys hit. Så vi har lite, du vet, lite mjölk och lite sånt. Och sen så Håkan, min låtsaspappa, är nere i sminkrummet igen. Sliter matta. Fredrik håller på med poolen. Vi var ju och gjorde sånt där poolprov igår. Jag är lite osäker på om jag sa vad det gjorde. Men det var bra prov. De tyckte faktiskt inte alls att det var dåligt. Så det tyckte de, vi behövde inte tömma poolen. Det tyckte de inte. Däremot så var lite pH lite lågt och så Fredrik håller på lite i pooldelen. Och sen jag står här mest och pekar. De säger, vad ska vi ställa den här? Och jag säger, dekorera som du vill. Så det blir säkert bra. Men det är så jävla mycket grejer ändå. När allt är nedpackat liksom. Okej, precis lagom tills grabbarna hade plockat ur. Nu är hela vårt bohang här. Det är utemöbler kvar och något litet kvar i själva lägenheten. Det åker de och hämtar snart. De ska ha lunch och så dock. Och precis lagom tills det är så kom Stadsmissionen från igår. Eller det är onsdags. Då var ju vi och köpte matsalsbord och det. Så det kommer nu. Gud, vilken dålig fokus det är på den här kameran. Jag ska köpa en ny. Hur känns det, Fredrik? Hur känns det bra? Majoriteten av våra saker är inne i hemmet. Ja. Stadsmissionen har varit här. Poolen har du öppnat. Ja. Den är grumlig nu. Vad var det du hade slängt i för något? PH-minus och flockmedel. Flock. Flockmedel. What is it? Det binder de fasta partiklarna. Så gör att vattnet blir klart. Jaha, tjusigt. Så här ser allt ut i detta rum. Vad fint du har gjort det. Inrätt så fint, Håkan. Wow. Jag är en mästare. Ja, jag ser det. Sitt, här ska vi bo, Harley. Nu ska vi ta upp allt det här skit. Nu har vi gjort i ordning lite i vardagsrummet. Bara för att vi skulle få under mattan. Harley är här, de ska få gå ut. Harley ska få sätta sig i bilen lite nu. För att våran larmtekniker, eller eventuellt våran larmtekniker, ska komma och kolla på larm. Vi har ett fullt fungerande larm i hela huset. Men vi ska ju, vi ska kolla, vi kanske får utveckla lite eller ta bort lite eller vad som helst nu vi känner att vi behöver. Så nu kommer en tekniker och ska kolla på det. Så för det ska kika på, det är himla viktigt med larm, hörni. Eller ja, för mig är det jätteviktigt. Nu ser jag i alla fall, mamma håller på där, vi har beställt mat nu. Håkan håller fortfarande på nere i, det kommer han kommer hålla på med mattrummet till hela dagen. Jag hoppas att vi kan måla till slut idag. Åh, jag blir så stressad av så mycket grejer. Mamma, tycker du att vi har mycket grejer? Ja. Yeah. Men vet du vad, du har ännu mer grejer. Om jag går ner och frågar Håkan nere i... Men han kanske är lite mer hopplockade. Nej, du har bara bott i ditt hus mycket, mycket längre. Om jag går ner och frågar min låtsaspappa nere i sminkrummet just nu om vem som har mest saker, då ska han blänga ögonen ur morsan. Herregud, det märks att det är släkt. Men kolla, här har man ju liksom redan fyllt kylskåpet. Och vi har inte ens flyttat in här, vi har inte ens sovit här i natten. Åh, så mycket saker. Jag måste medge att köket var bra dåligt organiserat. Alla saker är antingen jättestora eller jättesmå. Men jag får väl, jag vet fan. Får väl göra det bästa av det helt enkelt. Det blir nog bra. Nu får vi se vad vi ställde cykeln här med. Ja, där står cykeln. Hej då, Emma. Hej då, Emma. Hej då. Jag hade min goda vän Emma och lilla Ebbe på besök. Vi har nu lekt med allting, testat allting. Där sitter min mamma. Ja, ljuset tillåter inte att se henne. Men som sagt, Emma vill inte att Ebbe ska, eller jag sa inte det, men Ebbe får inte synas på kameran. Så ni såg bara lilla bakhuvudet. Men nu har vi lekt en stund. Har du målat lite, mor? Ja, halva rummet tycker jag. Halva rummet? Då går vi värst eller hela. Va? Nu ska jag väl gå och måla lite nu då. Men vad ska jag göra? Jag får se vad jag gör. Ska jag koka kaffe? Men det är bara att trycka på en knapp så jag behöver inte koka det inte.
Vad gjorde du, sa Fredrik har varit på IKEA nu och köpte sista möblerna och ja. Vad var det mer du köpte? Garderobstommar. Garderobstommar och köpte en färgkull. Ja, just det. Och vad? Jag körde fel. Jag körde till vår gamla lägenhet. Jag kom på mig halvvägs så kan jag vända. Det är tur att det bara är en kilometer eller två. Ja, typ. Det är gott. Snyggt. Jaha, nu har ju då Emma och Ebbe varit här. De här pensionärerna här inne som är piggare än oss andra. De ska dricka kaffe och jag ska fortsätta plocka upp de här små lådorna. Det är svårt hörni att vlogga samtidigt. Oj vilken dålig fokus. Snälla rör man inte ens rört kameran än och det är redan dålig fokus mamma. Nu har vi, det börjar bli lite småkväll, vi håller på för fullt. Mamma står här, vi har kava nu. Så vi ska gå och ta en liten skål. Oj vad det luktar färg här nere. Jag tänkte att jag skulle passa på att ta med kameran och visa er hur sminkrummet ser ut. Här står det två, och jävlar vad vitt du. Vitt, ja. Jag tycker lite fel nyans av vitt. Ska vi ta en annan, eller? Jag är så vit i huvudet. Ja, det är du. Du har inget pigment kvar, nej. Mamma har ett kavaglas åt dig, Fredrik. Önskar du en alkoholfri öl, Håkan? Om det finns då, eller? Ja, jag tyckte att jag såg en sån, sorry. Ska gå och hitta en. Ja, jag ska gå och hitta en. Jag ska gå och kolla. Jag är ganska säker på att den är i kylskåpet här nere. Jag har lite mer jobb till mamma. Mamma? Penseljobb. Så att mamma och de i alla fall skulle egentligen ha sovit här i natt. Men de känner det att de vill åka hem och sova i sina sängar. Så de bor ju bara 40 minuter härifrån. Eller 30 minuter. Så de ska... Nej men, stängde vi in dig? Förlåt hjärtat. Nej men så de vill åka hem ikväll så kommer de tillbaka imorgon. Och det är bra för snart orkar jag inte prata mer. Mitt sociala batteri är slut. Nej men alltså... vi har gjort as mycket. Jag tänker att ni kan få lite liksom, de har ju kämpat på som fan här inne. Så jävla grymma. Släcker du när vi går hitåt, älskling? Ja. Där hörde ni. Nu blir det mörkt. Jävla vad mörkt det. Och Halis tassar. Zing. Hade du nycklar med dig? Ja. Låser du här då? Nej. Varför inte? Jag ringer en klubba med. Okej, vi får gå ner och låsa då bara. Här har vi lagt in massa grejer. Nej men alltså, vi har verkligen fått upp mycket kartonger, säkert 20, säkert fler, mer än 20. Säkert kanske närmare 30. Här inne har vi inte gjort någonting alls än. Där står Ali. Är det din nya plats, Ali, sen? Han har stått där hela dagen. Nu är det mörkt här inne. Inte så mycket lampor och så. Men här har vi inte gjort någonting alls. Men som sagt, alltså, det får ta den tiden det tar. Det viktigaste fokusen är nu verkligen sminkrummet. Så att jag kan börja jobba sen. Och det kommer jag säkert att kunna göra. Även om inte sminket alltihop är upplockat och så, så kan jag säkert börja det. Jag har inte så mycket ljus, så jag tänker att jag pratar klart här kanske. Nej, köket har jag också. Jag går upp till köket. Men vi har plockat upp fett mycket kartonger. Köket är mer eller mindre upplockat klart. Så det har gått väldigt, väldigt bra idag. Jag hoppas att ni har gillat att vara med. Jag förstår att det blir lite rörigt när, nu kommer en hund. När jag förstår att det blir lite rörigt när det är så många här och jag glömmer bort kameran. Och nu är jag så jävla trött så jag glömmer bort kameran hela tiden. Men mamma och jag har bäddat också så jag och Fredrik kan gå och lägga oss. Vi har plockat upp hela köket som sagt. Massa annat smått och gott. Städskåpet så. Nästa liksom stora etapp att plocka upp är garderoben. Som är så många kartonger. Det kommer att bli bra. Såklart. Annars så liksom har det rullat på idag. Som fan. Vi har fått så mycket gjort. Så tacksam mot min mamma och min låtsaspappa framförallt. Som har varit här och slitit så himla mycket. So I'm very excited about it. Måste jag säga. Nu tänker jag avsluta den lilla vloggen. Jag hoppas att jag har vloggat så att ni är nöjda. Ni kommer att få följa med. Kanske inte alla dagar. Orkar jag imorgon och vakna på en bra not så fortsätter jag att vlogga imorgon också. Vad ska vi göra imorgon? Vi ska lägga matta i det rummet. Vi ska måla klart. Vi ska bygga upp de nya stommarna. Vi ska hämta sminket som fortfarande är kvar i min lägenhet eller i lägenheten. Vi ska, min syster med ungarna och sånt kommer imorgon. Nej men du vet, vi har en tydlig plan. Vi ska också börja dagen imorgon med att åka tillbaka till Stadsmissionen. Vi har ju som sagt redan varit köpt matbordet och det är allting ju på Stadsmissionen här i Kalmar. Och de har öppet onsdagar och lördagar och imorgon är då lördag. Så vi ska börja dagen där imorgon. De öppnar 10, vi ska hämta släpp vid klockan 9 som vi har hyrt. Så, we are excited about it. Jag tror att det kommer bli jävligt bra. Om jag får säga så själv.
så ska vi ta och chilla nu. Jag ska försöka plocka bort det badrummet lite. Så att vi kan kanske ta en liten dusch och ett litet bad kanske. Får vi se. Tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Vanligtvis gör jag alltså skönhetscontent året runt. Men just nu så är det då väldigt mycket fokus på flytt. Vill du säga adjö? Adjö, godnatt. Adjö, kans. Tack så mycket, bye.